Välkommen hit till min nya programserie På djupet. Här bjuder jag in gäster till mitt växthus. Människor som jag beundrar och som jag inspireras av. Vi kommer tala om ämnen som ligger oss lite extra nära hjärtat. Idag har jag bjudit in Sofia Draco till mitt växthus. Sofia är sannligen en kreativ multitalang. Hon jobbar som musiker och då är hon både låtskrivare och sångare. Hon jobbar med foto, film, inredning och massor och mer. Hon är alltid full av energi och ger alltid en hjälpande hand. Och så kan hon så himla mycket. Hon somnar typ med Wikipedia över näsan varje kväll. Detta är en tjej som inspirerar mig väldigt mycket och jag är så glad att vi kan ha ett samtal tillsammans på djupet. Hallå. Ja, man lär sig alltid något nytt. Ja. Ha, hur känns det att vara i Sverige? Det känns bra. Gör det. Väldigt bra. Väldigt bra. Ja. Hur ofta är du här? Nu i år så har jag varit här ganska mycket. Alltså jag försöker åka hem en gång om året. Mm. Men jag har varit hemma nu i 3 månader. Utan att... Gött. Ja. Eller var du hemma? Du var på Kreta. Ja, alltså jag var ju på Kreta, jag var i Skottland. Du tänker på den där sidan. Ja, jorden. Ja. Mm. För du bor i Los Angeles. Ja. Ja. Sedan 12 år tillbaka. Ja, jag har bott i USA i 13 år. Jag flyttade till New York 2006. Men gud, hur gammal är du? 33. 33. Hur gammal var du då? Eller, 20. 20 år. Ja. Vad var det som fick dig? Nej, jag ville ju hålla på med musik. Ja. Och hade fått för mig att så här, ja, men jag måste åka till USA. Jag bodde ju i Ludvika. Och det var så här liten stad, jag hade typ gjort det man kunde göra och kände att jag behövde typ åka bort från min familj, åka bort från allt. Mm. Starta något nytt som var min grej och försöka hitta mig själv som artist. Jag hade liksom inget att skriva om på riktigt. Och så sen åkte jag till USA, bodde i New York ett år och sen flyttade till LA för att kunna fortsätta med att bo kvar liksom med visum. Pluggade musik för att jag skulle kunna få visum och sen hasslat sig på alla möjliga sätt så här. Jobbat som barnvakt, gjort det ena, det andra liksom. Klassen var coolt ändå. Ja, men det är så kul, det är så här, alltid roligt vilket spår man börjar på och att inte bara vara rädd för att det är det spåret du ska göra utan så här, att man slänger sig ut på en resa och väljer bara nu ska jag bli en vuxen människa och jag ska ta mitt första steg. Så att. Men om man gör det redan som 20-åring, vågar kasta sig ut liksom, och göra en sån lång resa och satsa på ett liv abroad, liksom, då är det väl, då blir man väl som person lite mer våghals i resten av livet också. För man har ju redan liksom lagt ribban ganska högt. Ja, och sen har du slängt bort det här, alltså... inte vanliga livet men så här, du har redan tagit en så stor risk och men jag tänker med den här kompisgänget man hade från låg mellan högstadiet och så bara man släpper allting och jättemodigt. Ja, men det är också så kul för att min syster sa det här om dagen, hon bara, Sofia, du har så mycket kompisar och överallt det är så här, den ena och det andra och det är liksom så här, jag har fått ett berikat liv, jag kanske inte sitter och har liksom så här ett hus och det ena och det andra, men jag har sånt berikat liv av att verkligen. Så många människor jag har träffat och jag har haft så många som har bott hos mig och bara liksom levt och tagit nästan månaderna, veckorna som de kommer. Men det gör väl också väldigt ödmjuk om man liksom har haft så många människor som har passerat ens liv liksom, än om man är i samma klick kvar i samma stad liksom, att jag tänker att man har upplevt väldigt mycket olika och så grejer. Måste man måste lära sig att så här, hur andra människor funkar, hur andra kulturer funkar och det har varit det bästa så att kunna förstå sig för alla möjliga och lära sig så här, men så här fungerar en amerikansk konservativ person. Då kan men man hur är vad är den största skillnaden mellan en svensk och en amerikan? Jag menar, du ser ju lite mer enkliga. Eller så här, vad tycker den här personen om mig? Amerikaner är så här, liksom så här, vad kul och lite så här, lite öppnare.
Att de men tror sen, på sig själv lite mer än vad en svensk gör, eller? Vad sa du? Att de tror på sig själv, ja, lite de mer. Tror på sig själv och de är så här lite mer risk och så här men öppnar in, det är lite liksom mer socialt, men sen saknas det en annat step som de stänger av som svenskar är mer öppna på liksom. Svenskar, vilket step är det då? Ja, men den här längre liksom fika man bjuder in, det är liksom det där är verkligen djupa på ett sätt kommer de inte till. De är väldigt så här sociala först, men sen det här djupa som jag tycker att man kan få med vissa svenskar får man inte där. Men, aha, vad intressant. Det är helt också så här vem man umgås med. Jag har mycket vänner som är liksom kreativa och sådär, som är ganska öppna ändå, men det är en sak. Men nu bor du ju i Los Angeles också, och det påminner väl lite, alltså det är ju ganska många västerlänningar som bor där och mycket kreativa, ja, så du bor ju inte i Texas. Nej, men sen, och sen så de som kommer, som är från Texas, de träffar man ju, och sen har de en familj som är väldigt Texas, så får man reda på det om man träffar deras föräldrar. Jag har en jättebra kompis som är från Montana, och deras familj är väldigt så här Montana-aktig och så, och sen så får man lära känna dem när jag åker dit och hälsa på dem, så att man får ju ändå liksom, LA är som en hotpot där alla möjliga åker för att så här, det man söker efter någonting, och det är det som är så kul, att det är en utvecklande stad och det är så mycket olika kulturer och olika slags människor, och alla möts och alla vill ha någonting, vet aldrig liksom vad de vill, men de vågar. Är det bästa platsen att nätverka och bygga kontakter på? Ja, det är det, men sen kan det också vara så här för mycket ibland, man bara, var ska jag vara någonstans? Jag orkar inte vara någonstans överhuvudtaget, jag vill bara sitta hemma. Att det är jättemycket intryck. Ja, jag vill typ bara vara hemma, dricka te, sitta i mitt hus, som om det vore ett litet hus typ i mörkaste Småland liksom. Är det därför du letar efter ett boende på Kreta nu? Ett litet hus? Ja, för att jag så tycker såhär, då kan jag känna att då kan jag vara effektiv i LA några månader, så kan jag vara i huset på Kreta. När jag ändå bara sitter i ett hus, då behöver jag inte sitta i ett hus i LA som är ett väldigt dyrt hus att sitta i för att bara bedriva tid. Men vad har du några mål? Vill du bo i, alltså, vill du bo kvar i Los Angeles eller USA liksom genom hela livet, eller har du någon? Jag vet inte. Du tar en dag i taget. Ja, inte liksom en dag eller. Nu har ett år i taget. Nej, men jag, alltså, nu har jag ju bott, jag bodde ju på Kreta tills jag var 9. Ja. Jag föddes i Sverige, bodde på Kreta tills jag var 9, och sen flyttade jag till Sverige och sen till LA, så att jag känner inte riktigt att jag har något hem, men jag trivs väldigt bra i LA. Mm. Men sen har jag varit här hela sommaren, och jag tycker att det är väldigt skönt att kunna så här, inte så här hela tiden pressa för att klara allting. Nej. Att jag kan liksom ta det lite lugnt här, och det är skönt. Och jag gillar så här svensk mentalitet och så här systemet och allt sånt där. Så att är det tryggt? Ja, det är den här tryggheten. Så att jag gillar balansen. Sen så tänker jag så här, jag har inga barn just nu. Jag behöver inte ta så mycket beslut. Jag vill inte sen när jag är typ 44, 45... Bara, nej, men varför började jag stressa när jag var 33? Jag har liksom smart. Ingen anledning än. Alltså jag kan, dagen jag bestämmer mig för att så här, skaffa familj och så, då kan jag börja tänka så här, vad är bäst för dem? Vart är bäst, och när ska de börja i världen, skolan? Och när ska så här, man, ibland sitter man och så här, gör för mycket av en plan framåt, och sen på en dag kan allting liksom brytas ner till bitar, och så har man suttit och varit ängslig över det helt onödan. Och jag tänker, man kan ju ha barn från upp till skolåldern och inte bestämma var man ska bo. Precis. Eller hur? Tills det börjar på F-klass. Ja. Ah, men gud vad spännande. Nu har ju vi känt varandra kanske i 1 eller 2 år. Ja. Ja, vi har lärt känna varandra genom gemensamma vänner. Yes. Ja. Och vi har också varit över hos dig och hälsat på i Los Angeles, så det var jättespännande resa, och sen har du varit här, och varenda gång vi har träffats så har vi ju mer eller mindre jobbat, eller hur? För vi gillar ju att göra saker ihop. Så jag kan inte ens se framför mig en dag utan att göra något kreativt ihop med dig, eller att bestämma eller liksom ha planer om hur man ska kunna ha nya idéer och sådär, att bara sitta och chilla, det vet jag inte riktigt. Nej, men undrar om det skulle vara, undrar om vi skulle vara om vi hänger ligga en hel på, dag. Det ligga måste vi prova. Strand och sola. Ja, nej, men jag tror inte, alltså jag tycker det är skönt, men jag blir rastlös direkt, och speciellt om jag är med någon människa som man skulle kunna göra något med. Man bara, åh, men varför gör vi inte det här? Och så blir man inspirerad, och då känns det så här, varför ska jag ligga här och typ bli brun? Ja. När jag kan göra skapa. Och skapa, och det är det som är så kul. Så att så här, så har det varit med dig, man så här, klickar direkt i skapandet och liksom har någonting. Och det är det jag tycker är så coolt med kreativitet, utan man har gjort någonting som inte bara är en konversation, utan det är något som man liksom, man förevigar livet på ett sätt, precis. För att man har skapat något som finns kvar, som
folk kan ta del. Precis. Så. Och så också att man blir ett komplement till varandra. Liksom. Yeah. För det är ju faktiskt du som hjälpt mig att spela in de här intervjuerna. Eller hur? Jag har liksom kopierat mig själv så här. Photoshoppat in en Sofia Drapo här. Jag står egentligen bakom kameran. Så är det. Teknikens under. Mm-hmm. Ja, men, och jag tycker också det är väldigt intressant. Vi har pratat väldigt mycket om ADHD du och jag. Ja. Genom, för vi lever med ADHD och ADD här hemma. Mm. Och det är ju en superstor utmaning för en familj. Och det är också, det är spännande liv. Och det är lite annorlunda för många. Mm. Och det, ja. Det är ett annorlunda sätt att leva på. Ja. En utmaning. Ja. Och du har också ADHD. Ja, jag för 2 år sedan när jag var i Köpenhamn gick jag och tänkte, alltså jag gick igenom en ganska stor så här, livsgrej och sen gick jag med min kompis och pratade och hon bara, eller vi pratade om så här, jag bara, men jag är alltid så här och jag är alltid så här, och hon sa typ så här, men du kanske har ADHD, det har min kusin typ så här. Jag bara, ja. Och då var jag liksom så här, nästan för att säga, jag sökte och försökte hitta någonting som är så här, men vad är det, varför är jag hela tiden så här, varför kan inte jag vara i nuet så här, varför kan inte jag bara ta det lugnt och bara njuta av att då kunde jag njuta av Köpenhamn, för att då har det krisat så mycket i mitt liv, så jag bara släppte allting och bara, åh vad trevligt det är att gå runt i Köpenhamn och försöka vara som alla andra. Alltså jag vill hela tiden vidare, jag försöker se, jag går runt i Köpenhamn och tittar på byggnader som jag skulle kunna få till kaféer och så här, när jag är någonstans jag pratar, det är alltid någon idé och det är alltid liksom någon tanke. Är du liksom i drömmarnas land? Ja, hela tiden. Men sen är jag också så här, jag har aldrig haft, för mig så hade jag inte så här på något sätt problem i skolan eller problem någon gång där jag innan eller någon hade sagt till mig. Men det var också många år sedan du gick i skolan och skolan såg ut på ett annat sätt. Ja, och det var ingen som sa så här, ah, Sofia, du har det här. Så det var ju något som jag tänkte på själv. Och i USA så har ju, är det ju ganska så här enkelt att man ställer typ en diagnos och svarar på 12 frågor. Mm. Så det, jag vet inte hur det skulle vara i Sverige. Men för mig var det så här ganska skönt att börja tänka lite, inte sätta mig själv bara, ah, men jag har ADHD. Eller, jag tycker det är så här det bästa för mig, för att så här, det är liksom, jag är superkreativ, jag gör saker, jag lever och jag får det att funka. Sen kan man ju ha liksom, jag tror att alla är på ett slags spektrum. Mm. Förr i tiden så var det ju så här upptäcktsmän, liksom Leonardo da Vinci hade jag ADHD sägs det, och sådana som liksom åkte rakt över jorden för att de vågade. Så här, jag vill gärna vara ett så här poppande spektrum än att inte vara det, och det krävs alla slags människor på jorden för att det ska funka. Och nu är jag i den här gruppen, och den gruppen kanske inte liksom, är det extremen av den gruppen, kanske inte funkar i en vanlig klass liksom, eller du, så är det den poppande bollen som man måste liksom få lugn eller styra upp, eller så låter man det poppa i ett annat rum. Alltså jag tror att så här, den självaste ADHD-grejen som ett 4 bokstäver är liksom, det betyder inte så mycket för mig utan vad man gör av det. Men jag tänker just det, att man behöver ju inte sätta en stämpel på alla eller så, eller hur? Nej. Eller ha en benämning på Nej. En sorts typ av människor. Men jag kan väl känna att ibland kanske kan vara tryggt för en själv och förstå sig själv. Mm. För om man då bara säger, men jag har nog ADHD, men då läser jag på lite om det. Hur lever andra människor som har det här, och vad gör de för att funka i sin vardag? Så på den sättet är det ju bra och att det, diagnostisera. Precis, och det tänkte jag nu liksom, så fort jag började tänka på det så hittar jag lite, jag är ett snäpp före mig själv. Men när jag ska göra någonting, jag bara nej. Det där funkar nu, inte för mig. Nej, det här är därför, istället för att såhär, vilket jag har varit ganska bra på att självkontrollera. Men det är bra. Och för vissa människor, som vissa människor behöver äta medicin, eller vissa människor behöver göra det ena eller andra. Och det gäller med allt liksom. Alla har någonting som de går och bär på, någonting. Jag liksom har ingen depression, ingenting sånt, utan jag lever, gör saker. Men det är väldigt bra att ha koll på sig själv i allt. Även om du är väldigt tyst och inte kan fungera i en grupp, då måste du få hjälp med det med. Mm. För att det kan inte vara ett kul liv. Mm. Åt andra hållet, liksom, att du blir nedtryckt, du kan inte liksom lyfta upp din röst. Alltså, det finns ju hur mycket som helst. Men jag tycker, men en god självkännedom måste ju väl vara en bra, och jobba på det, och jobba på sin struktur, jobba på sina svagheter och styrkor, och våga säga till sig själv att det här är jag jättebra på och det här är jag inte bra på, och inte pressa för hårt på någonting. Och vara öppen med vänner och sånt och andra som man känner, och prata liksom, öppna en diskussion. Ja, men det är väl det jag tycker, att det är bra att man vågar prata om den här sortens ämnen, för så att man kan få
förståelse för hur olika människor är. Mm. Så man inte blir den udda fågeln i ett rum. Utan ja. Man så bara så här funkar jag ja. I mitt liv. Och så här funkar mina barn. Och de behöver det här stödet i skolan mm. för att kunna briljera på ja. Sitt sätt. Så att det inte... Alltså det är ju jättemånga vuxna och jättemånga barn som mår väldigt dåligt för ja. Att de blir liksom respektlöst bemötta ja. Och att folk inte förstår sig på dem. Ja. Och som bara skapar en ond cirkel och som blir förödande för alla. Ja. Både ja. Omgivningen och för den personen som ja. Behöver lite mer stöd. Ja. Mm. Jo, men jag tycker att det är, liksom, så är det ju för mig också ibland när jag kommer på när man... Nu när man vet så här, ja, men jag kanske är lite så här, väl, jag tänker väldigt mycket, jag har alltid idéer, så har jag börjat så här, tänka ibland när jag pratar mycket eller när jag så här, trycker på ganska hårt, när jag med tankar liksom så här, mm. idéer och pratar och bara går igång, och så har jag börjat så här, känna av, ta typ en tyst sekund och typ titta runt i rummet, bara håller alla andra på så. Ja, men eller tittar bara, du på jag? Folks ansiktsuttryck då eller nej, känner jag bara av känner hur de av tyst, på det? Så här, och, ja, men jag känner av så här, ja, men hur reagerar folk och hur reagerar jag och hur, vad gjorde jag för typ 2 minuter sedan? Du vet vad det är, tänk på sen jag träffade dig första gången, ja. Du pratar inte lika mycket. Nej. Nej, att du, jag märker när du liksom bara, ja, ja. Alltså att du liksom stannar upp ja. Lite så. Ja. Ja, så det är en speciell teknik du har liksom ja. Lagt dig till med. Ja, ja. Det är ju superbra. Ja. Ja. Men då så här, ger den effekt eller känner jo, du liksom en förbättring jag. Av ditt men sen är sociala... Jag, ja, men sen är jag så här, jag försöker typ, jag är ändå intresserad av, jag lyssnar. Du och lyssnar så här, väldigt bra. Ja, och sen mm. så, och det är där som liksom, jag har ju ändå... Även om jag kan vara energisk och superenergisk så kan jag ha sånt lugn på samma sätt. Och det bästa med att typ vara då var liksom, ha den här personligheten är ju att man är så här superbra på att hantera stressiga situationer och man kan lösa grejer i sista minut, vilket är superbra och superdåligt för att kroppen och hjärnan vet ju det. Så att då har det ju blivit en ja, men du blir ju som en maskin. Ja. För går du in i maniska perioder? Eller går nej. Du in så du kan jobba liksom med. Jo, det gör jag ju. Som, ja, men till exempel som nu så här, jag bara, men jag kan klippa det här så här snabbt. Och då sitter jag liksom bara och gör det. Och jag är uppe hela natten. Med dig själv då? Ja, jag, nej, men jag sitter tills det blir klart. Har jag bestämt att det ska bli klart så blir det klart. Mm. Och då sitter jag liksom så här, jag vet att jag kan göra allt på sista minuten. Men sen blir jag ju liksom hur trött som helst efteråt. Och, men trött, om du ska göra ett arbete... Är det inte, så du tänker att du klipper det med en gång och sitter hela natten istället för att ta upp det om 3 dagar, för då har du tröttnat på ja, det här. Ja, då vill jag arbetet. Inte ens hålla på med arbetet. Och, då, och sen vill jag hålla på med arbetet, så sitter jag så här, jag kan inte så här sitta som någon som bara, nu idag ska jag klippa i en timme och sen ska jag göra det här och sen ska jag göra det här och imorgon ska jag göra det igen. Jag har aldrig kunnat gjort så. Och när jag gick i gymnasiet så pluggade jag så här kvällen innan, men jag hade på något mirakulöst sätt fick jag MVG, eller jag kom bra så här på alla mina uppsatser, för att då hade jag suttit och tänkt i typ 3 månader, alla hade skrivit varje dag, och sen satt jag hela natten, mamma liksom så här, god natt, klockan 10, så kom hon upp så här, vid 6:45 blev jag klar och typ printade ut allting, och då var det ju bra, för att jag är också en sån här, jag lämnar aldrig ifrån mig någonting som jag inte tycker är bra. Så då lämnar jag ingenting. Skulle det vara så att jag inte kunde göra något bra, då skickar jag inte ens. Så här, om inte jag är nöjd med det. Mm. Så att jag har ju... Jag tror att folk som inte har den delen... Man är inte alla lika, men som inte har det här prestations... Mm. Att det ska vara hög kvalitet. Du har väldigt hög arbetsmoral. Och arbetsmoral. Om man inte har de grejerna, då tror jag att man kanske... Liksom, väldigt... Att det kan, man kan fejla. Eller ja, att det precis. Känns som en misslyckande hela tiden. Och du måste ha motivation. Och jag är en supermotiverad person och har mycket passion. Så att för mig så är det så här, det funkar jättebra. Men sen såklart det är ju sidor som typ, alltså rutiner och ha disciplin. Mm. Ibland som jag är jättedålig på. Alltså varför sitter jag och bokar allt sista minut? Varför... bokar jag inte in det här när jag vet att jag ska göra det, varför gör jag inte det direkt? Så går jag och tänker, jag måste göra det för att inte glömma, jag måste göra det för att inte glömma, och det tar så massa energi att jag kommer tänka, jag måste göra det för att inte glömma, jag måste, varför gör jag inte det liksom så här. Och nu, ja, men det är ju som mig och min kvittoredovisning typ. Men jag har inte gjort det, och jag tänker på dig nu, för att jag ser på Instagram att du gör kvittoredovisning. Jag bara, Kristin är så bra på att göra kvittoredovisning. Nej, men jag gör ju den typ när den är för sent, och sen sitter jag och gråter. Ja. Och så går jag runt högen i, för jag brukar sprida ut allt mat som borde. Och så går jag runt, så gråter jag och så säger jag till, jag klarar inte det här, jag klarar inte det. Du ska bara sortera pappershögen, säger min man. Ja. Jag bara, jag har ju gjort allt annat. Jag har skickat in allt annat. Ja. Jag bara, jag klarar inte det. Okej, det är lugnt, jag tar det. Så sitter han gör det, så sitter jag bredvid honom så här, bara, hur går det?
Ja, men så kan jag också. Och vet du, jag, men så kan jag vara med min kvitto, alltså, eller mina papper, att jag får så här panik. Men sen så, när jag är jättebra på att sortera andras grejer. Typ andra, jag liksom sorterar andras papper, sorterar andras grejer. Då är jag så här, då är det jobb. Då är det så här, jag ska göra bästa sorteringen. Ja. Och det finns, det ska inte finnas ett enda flaw i den här sorteringen. Nej. Så jag vet ju hur man ska sortera. Jo, men det är ju bara att man inte... Där, men... Jo, men man vill inte. Alltså man vill, men sen blir det så svårt. Och så här, men sen till slut... Nej, men jag tror det är förknippat med så mycket ångest för mig. Nej, jag vet jag inte. Jag vet inte vad det är. Men sen är det så här, rutin igen. Så här, om jag varje dag... Alltså det tar ju 21 dagar innan man får in en rutin. Mm. Om man gör då, det? 21 dagar? 21 dagar. Vad du läste? Hör för allt. Alltså det är bara en och ja. Men 21 dagar. Och nu har jag ju börjat. Men du har ju börjat springa varje dag. Ja, så nu springer jag varje dag. Och då är det så här... Nu kan jag inte liksom, det är så lika naturligt som jag måste gå på toa. Så jag måste springa. Som ikväll, nu har jag inte sprungit idag. Så nu tänker jag när jag kommer fram ikväll så kanske jag kör 10 minuter. För då har jag gjort det. Så jag springer varje dag för att det ska bli, för att jag ska lära mig att jag är bra på rutiner. För att tänka, jag är så bra på att springa varje dag. Det blir sådana här klappbotten. Precis, nu tänker jag, men jag är också väldigt bra på att klippa det här direkt. Eller väldigt bra på kvittoredovisning. Alltså jag är expert nu. Det är också en mindset, ja, precis som du säger. Om jag skulle peppra mig själv med så här, bara, jag är så jävla grym på att göra kvittoredovisning. Och gör det 21 dagar i rad, så kan jag bara typ så här, be om grannens kvitto det. Ja. Snälla, kan jag få göra det? Ja, du får skicka, lägger upp lappar, bankar upp så här, Kristin är bäst på kvitto. Då kommer du säkert, det är det här, så här man spårar att man hittar, du vet, en företagsidé för så här, hur man ska göra bäst kvitto redovisning. Och sen så blir det en business och sen spårar man ut. Men du, brukar du också vara sån här så att du försöker hitta liksom affärslösningar för olika? Ja, men allt. Alltid. Ja, ja. Och bara, den skulle bli så bra om den bara skulle göra så och skruva på det så. Och, För allt. Och sen så typ häromdagen så låg jag och läste precis en bok. Precis som när du sa om Köpenhamn. Ja. Jag tänker på att jag ska inreda det här i café. Ja. Men samma liksom när jag sitter och öppnar typ en bok så börjar jag läsa. Så läser jag boken. Men sen så kommer jag på mig själv att jag inte vet vad jag läser. Nej, fast så får man läsa om, ja. Ja, och sen så har jag bara, då har jag spårat iväg någon annanstans. Jag tänker, fast jag fortfarande läser om mina plan. Ja, men du gör det. Jag bara, men sen så kanske man kommer till typ så här boken, så man har kanske undermedvetet jobbat på två plan. Jag vet inte, men att det är ganska sjukt att jag ändå väljer plan och läser bokstäver. Men jag tror inte jag läser den här boken, för att jag håller ju på att tänka på det här. Men jag kan läsa för barnen. Typ läsa en bok, alltså högt. Och sitta och liksom så här prata och sen göra, planera dagen framför. Samtidigt, liksom för jobbet. Ja, men sånt kan jag också göra. Och då är det liksom... Men det är ju sjukt när man läser en bok för sig själv, som man vill läsa. Och man inte, om man inte kan så man bara, men jag vill ju läsa, jag vänder ju blad, jag sitter här och gör jättemysigt drick te, och liksom jag ska slappna av. Ja. Och sen så är man typ på tre ställen. Men å andra sidan, det är väl kul att man så här, det är ju för att man alltid är igång. Men har du svårt att somna på kvällarna? Ja, det kan jag ha ibland, men sen kan jag också så här, jag kan ju sova lätt. Det beror på om jag är i någon slags bana. Alltså ibland har jag en sån här Wikipedia, jag vill söka om någon, jag är väldigt intresserad av saker. Det kan vara så här, hur funkar en cykel typ. Du vill läsa en cykel. Okej, vem har inviterat hjulet? Vem var hans mamma? Så går jag vidare. Nej. Jo, men så kan jag sitta och läsa tills jag blir jättetrött och så jag kan liksom inte lägga mig så här som en så här, nu är klockan 10. Nu har jag borstat tänderna. Smart, så att du bara typ pluggar nästan så jag gör ju liksom hela tiden och sen men jag sitter på tåg. Du sätter på typ avslappningsmusik. Utan bara Wikipedia. Jag ska trötta ut mig själv. Så jag sitter och läser så här. Det kan ju vara allt information. Så här, nu vill jag lära mig om det här. Nu är jag väldigt intresserad i så här, astrologi. Så men nu, det är därför du håller på att skicka astrologi till mig. Jag tänker bara, sen ska jag visa dig den bästa appen, CoStar. Den måste alla ladda ner, den är så bra. Men då har jag tyckt så här, det är ganska intressant att vilja kolla hur låg alla planeter och stjärnor när jag föddes. Och hur påverkar det, sägs det, alltså att det påverkar mig. Och hur ser det ut nu. Och så läser jag om varje planet, läser om den energin, läser om hur många så här degrees och hit och dit. Och sen lär jag mig så här, hur ska man läsa av det. Så går man in i en ny sida, googlar det, hur gör jag det här. Så googlar jag nästa. Så då gör jag mitt Google race. Och så blir jag trött. Och sen
är det mitt sätt att så här decompress. Men alltså det måste ju vara en super, alltså väldigt bra överlevnadsstrategi. För jag kan ju tänka mig många som bara så, men jag skaffar sömntablett. Ja. Eller hur? Ja, man kan skaffa sömntablett eller bara ligga där och liksom inte sova eller så här. Men sen är jag ganska... Och det är ju inget fel på det. Nej. Alltså det är det ju absolut inte. Jag har ju jättemånga vänner och sånt som har svårt att sova som äter medicin. Och jag har ju... Ja. Nej, men, jag ska ju göra det som funkar för den. Ja, men sen är jag också bra. Sånt som stressar upp mig har blivit jättebra i år på att försöka så här, inte oroa mig. Nej. Att det löser sig. Och inte så här, it's liksom lite så här, det är utanför min kontroll. Mm. Jag läste, Elizabeth Gilbert skrev en grej... What was your problem 3 problems ago? Oh, sorry. What was your problem 3 problems ago? Jaha. Och hon bara, det var någon som hade sagt kommer det. Kommer du ihåg det ens? Liksom. Jo, men jag är liksom, det har jag gått och tänkt på nu i en hel dag. Att så här, varför går man och så tänker så mycket på det här problemet? Så här, det var du hade ju nästan värsta ångesten för 3 problem sen. Mm. Och liksom 2 år sedan, de är ju lösta nu. De är ju inte problem längre. Nej. Alla... Att det löser sig. Men sen, då får man göra action. Så när jag tänker att jag har ett problem så tänker jag, men ska jag sitta här och älta det eller ska jag göra någonting för att det ska bli något annat positivt i min dag? Så att jag, om jag har något problem så kanske, nej men nu ska jag göra något bra som får mig bra, jag går ut och springer. Jag tar tag i det här, det andra jag har kontroll över. Så jag tar tag i allting och rensar av allt som är på min stresslista, to-do-lista. Kanske tittar över min kalender, gör rent min mail. Då helt plötsligt trillar det in någon lösning till det problemet. Mm. För att jag har löst allt annat. Mm. Och... Det är nästan som att man sorterar jag tror liksom att det yttre, så sorterar man också det inre. Ja, men så tror jag att jag är så här, nu har jag varit så duktig så nu så kommer jag få tillbaks. Eller nu har jag gjort allt som jag, har jag verkligen gjort allt? Sitter jag där med problemet, har jag gjort allt? Men sen kanske jag betalar mina räkningar som jag kanske borde gjort förra veckan. Som ändå, så här, har jag gjort allt där? Rent i e-mail, så här. Då blir det nästan lite så här som att man får en liten skjuts, jag vet inte. Alltså det har jag också start, ja, och det har jag haft som en liten så här hjälp så fort jag fastnat i någonting, att ja, men jag försöker få kontroll på så mycket som möjligt, eller när jag märker att jag procrastinate liksom, eller sitter så här, så försöker jag göra ännu mer. Så här, nu beter jag av, nu startar jag om, liksom hela tiden försöker starta om, skriva ner saker på listan. Det är som telefonen. När du går in med din telefon till en, liksom en telefonaffär så bara, det är något fel på min telefon, har du testat att starta om? Det är det första liksom, rådet du får. Men det kan man ju tänka med sig själv också. Men starta om då. Så är det. Ja. Ja, men ska vi försöka runda av? Ja, det kan vi ju göra. Nu vill vi prata mer. Vi bara, bra. Men nej, kan inte du först berätta vad får dig må bra? Får det att må bra? Jag älskar ju att drömma och skapa. Men jag mår bra när jag också tar 1% drömma, typ 99% action. När jag faktiskt tar de här stegen. När jag tror på mig själv. Jag tycker att folk ska tro på sig själv mer och våga ta stegen. Och att man kanske inte lyckas, det spelar ingen roll. För att det gör mer ont att inte ens våga prova, att man går och ältar det sen. Så att så här, det gör mig glad att våga ta steg framåt. Och det gör mig glad att våga vara nyfiken. Och det gör mig glad att våga gå emot vinden ibland. Så. Och det gör dig glad att hjälpa andra. Ja, jag älskar det. Jag märker ju att du är väldigt mån om att hjälpa andra. Ja, jag tycker och lösa andras problem. Ja, men precis, det är ju det jag sa. När man ser att så här, det finns potential i allt. Och det, jag tror alla människor är fantastiska. Alla har guld i sig. Och jag kanske kan se det. Och om jag kan se det, säga det, hjälpa den, så gör jag det. Om någon kan komma och bo hos mig för att de behöver åka på semester, så får de det. Så att man öppnar upp och liksom, mitt liv blir bara rikare. Så. Men du, och sen innan vi avslutar så kan du inte berätta om din promenad över Kreta. Eller promenad. En lilla promenad. Nej, den där lilla. Ja, den. Och det är en sån grej som också... Jag gick kors över Kreta i maj förra året. Och det var liksom en sån grej att jag ville hitta min egna frihet. Och bara köra ett äventyr. Och spela in en dokumentär, vilket... är ju ett stort projekt att driva själv och klippa själv. Och med där, drönare. Och drönare och väskor och stativ. Tung. Alltså jag hade väl 30 kilo eller minst i ryggsäcken och gick 90 mil kanske. Ja. Och man tvekar på sig själv. Alltså nu sitter jag i en process där jag bara, är det bra? Kommer någon titta? Usch, nej, bort hit, dit. Men då är det så här,
sa en bekant till mig att allt är en process. Du bara liksom spela om, klipp, ge inte upp, utan allt är steg. Så det sysslar jag med nu, för att jag vill också inspirera andra till att så här, våga göra, våga se din bana, och att allt är som en så här flera berg som du bara ska gå upp och ner för. Det är aldrig bara ett berg, det är aldrig bara en topp och en dal, utan det är självaste resan, och alla har en resa. Och det är ju ganska coolt att vi alla reser hela tiden. Ja. Så varför, man ska vara glad för det. Man ska vara glad för det. Ja, men väldigt inspirerande. Då ser vi fram emot den dokumentären. Ja. Det ska vi titta på. Ja. Tack så mycket för att du kom. Ja, men tack. Det var så trevligt.